kusadoo hafiis koro kaspaaysiga ummada Soomaaliya Sweden Morgan jättetrevligt att ha dig här. Jag tycker att det är viktigt med vårt språk. Det är en av varför den här organisationen bildades. Och att vi försöker ständigt jobba med att utveckla vårt språk och också länken till hemlandet, kulturen, traditionen. Så jätterolig kväll. Kul att så många kunde komma. Extra stolt är jag över vår medlemsförening som arrangerar det här eventet. Vi har ju många organisationer i vårt paraply. Och vi jobbar för att bredda möjligheten för våra organisationer att växa och bli starkare. Så att det glädjer mig att se att medlemsföreningen tar tag i också söker relevanta personer som kan nyttja målgruppen när det gäller somaliska språket. Så du är välkommen. Första gången vi träffas och jag hoppas att det inte blir sista gången. Och jag har funderat lite kring hur kan vi som organisation stötta dig i ditt arbete. Och jag tror att det har börjat redan idag. Och vi kommer följa hur du jobbar. Vi kommer följa att det blir att det ger någonting. Och att du blir anställd för somaliska språket i framtiden. Inte? Jättekul. Sen ska vi hjälpa dig så att du kan rekrytera många fantastiska individer. Det låter jättebra. Ja. Så att du får... framförallt det som behövs. Ja. Det behövs andra personer som visar intresse för att studera språket och sen förlängningen skriva saker om språket som kan fungera som ytterligare sen inspiration för andra yngre personer som så att det liksom hela tiden utvecklas. Det finns flera författare här. Jag ser Mose här. Han har skrivit en bok. Det är väldigt många som är intresserade av att bibehålla en somaliska skrivkunskapen framförallt. Så vi är en rik kultur så att säga. Så att vi lever på det genom hemmet men också i ett mångkulturellt samhälle som Sverige. Så tror jag att vi kommer att ge väldigt mycket till den svenska kulturen. Det är inte enkelriktat. Vi ska inte bara ta emot den svenska. Vi ska ge lite av den somaliska också. Jättekul i alla fall att ni har gjort det här. Föreningen. Jag uppskattar verkligen. Så att jag är jättetacksam för att vara med. Fler sådana här är inte första gången och sista. Utan vi kommer att fortsätta arbeta. Somalisk kultur är jätteviktig. Det är A och O. De som inte har en stark kultur, identitet, blir, ja, de tog fram termen identitetskris av en anledning. Så att vi somalier ska värna om vårt kultur och språk så att vi blir starka individer som bidrar. Så tack för att du kom. Tack för att ni också kom. Ja. Waxaan rabaa kulankeenan waxaan diyaarinay teemo iyo kala duwan ee teemada ku xirta oo aan jeedin inay dabayaaqada bishaan ama bisha dambe bilowgeeda dhacdo waxa ku saabsan tahay dhacdo weyn oo annaguna saameyn ugu leh dhacdadaas waxay tahay dagaalkii labaad ee Soomaaliya ama toddobaad dowladeed dagaal ka dhacay Soomaaliya iyo Itoobiya saameyntu uu nagu yeeshay oo maantay socota dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal muhiim ah sidee uu dhacay magaciisu muxuu ahaa dagaalkaas meelu ka dhaca geebahay waxaas oo dhan waxay ku ruusan yihiin buuggan oo jitoreen uu baatay waqti dheer iyo juhdi geliyey waxaan rabnaa buugga foreignersna keliya maahan in fikradda la isku weydaarsado war dagaalku muxuu ahaa analiis laguma sameeyo dagaalku muxuu ahaa maxaa naga soo gaaray maxaa ku khasaaray maxaa ku fahmay kulankan sidaa u soo qayb gashay waxaan rajaynayaa kulankaas naga soo qayb gashaan waa dagaalkii dowladdii ummadda Soomaaliya ay gashay oo dhitoreen uu noo daadin doono la kulligeen aan ka qayb qaadan doono walaalay aad baa mahadsantihiin si aad weyn oo qurux badan aan u soo qabnaa yaa bil yaad glaad at se alla er ge sendan sendan man for er alle hoppa speciellt titel er samma ställe för det är en speciell kväll Morgan Nilsson är med oss Morgan Nilsson kommer att presentera sig Men det jag vill säga är att vi i föreningen
integration och samhällsintegration tillsammans med Riksförbundet. Somaliska Riksförbundet har bjudit er här idag för att tillsammans träffa och samtala med Morgan Nilsson. Ni är jättevälkomna. Och nu ger jag ordet till Morgan. Välkommen. Tack så mycket. Tack för... Väldigt roligt att vara här och träffa så många av er här i Stockholm. Några av er känner jag igen och några är nya för mig. Och det är väldigt roligt att det finns intresse för att komma och lyssna på vad jag har att berätta om det vi gör i Göteborg. Och som ni kanske vet då, så jobbar jag i Göteborg numera heltid med olika saker som har med somaliska att göra. Jag har från början ett intresse för språk i största allmänhet, olika språk. Och det var lite en slump och tillfällighet som gjorde att jag upptäckte somaliska och upptäckte hur intressant språket är och började att studera. Och jag har alltid varit mest intresserad av grammatik i alla språk som jag har studerat. Så att, det är då somaliskans grammatik som är det som jag ägnar mig mest åt. Och nu i Göteborg så har jag startat olika kurser. Och de handlar ju väldigt mycket då om grammatik. Men också om lite andra saker. Som språkhistoria och variation. Olika former av språket och standardisering, stavning och andra saker som har med skrivande att göra, skriftspråket och sådär. Hur man arbetar med korpus är en annan sak som jag tycker är väldigt intressant, och det var lite därför som jag tänkte att det kunde vara bra med projektor, för att jag kan visa er lite vad det finns när det gäller korpus för somaliska och vad det är för något, vad man kan använda den till. Jag har nu hållit på, jag har just nu då hållit på med somaliska i 10 år. Men kan tyvärr då inte prata fortfarande, så det skäms jag lite för. Jag borde ha lärt mig att prata lite grann vid det här laget, men jag är mer en sån här människa som fokuserar på det skrivna språket tyvärr då. Jag läser ganska bra. Men är dålig på att prata. Mm. Jag vill tillägga att du kan alla somaliska ord. Nej, det är inte sant. Absolut det stämmer inte. Eller? Jag tror inte det finns någon som kan alla ord i ett språk. Det, sådana människor finns inte. Utan det finns alltid ord att upptäcka för alla människor. Även i svenskan upptäcker jag nya ord. Mm. Som jag inte kunde tidigare. Ganska ofta faktiskt. Så, Frågor folk funderar. Det är någon som frågade mig. När Morgan Nilsson träffade första somalier, eller somaliska talande person, och var? Ja, det var på universitetet i Göteborg. Mm. Alltså, jag kan ju ha träffat somalier tidigare, fast jag har ju inte tänkt på det då. Mm. Men den första gången som jag var väldigt medveten om att jag träffade någon somalisk talande person. Mm. Det var när jag träffade Mohammed som jobbar på radion, va? Mm. Sveriges Radio. Mm. Så det är den första personen som jag kommer ihåg tydligt att jag träffade. Mm. Men korpus är jätteintressant att veta om för oss alla. Och vi vill gärna att du berättar om korpus. Men först vill jag fråga dig, berätta om din forskning i allmänhet. Mm. När började du? Vad forskar du? Hur kommer det sig att somaliska har blivit en forskningsämne i Göteborg universitet? Mm. Mm. Alltså, man ska gå tillbaks till någon slags början, så ägnade jag mig åt slaviska språk och mest polska och tjeckiska. Och har skrivit en doktorsavhandling som handlar om olika ljud. Förändringar eller ljudväxlingar i de språken. Jag jämför de språken med varandra. Och ungefär samtidigt då som jag blev färdig med den
så blev jag då väldigt intresserad av somaliska. Så att den där doktorsavhandlingen, det blev liksom slutet på att jag ägnade mig åt de språken. Och sen har det blivit somaliska helt och hållet. Och som jag sa förut då, grammatik och hur språket fungerar som system brukar man säga. Men sen de senaste åren så har en professor i Göteborg som heter Laura Downing. Hon och jag har jobbat tillsammans. Hon är väldigt duktig på det teoretiska när det gäller språkvetenskap. Och jag vet en del om somaliska. Och tillsammans så har vi undersökt somaliskans uttal. Och försöker då beskriva betoningsreglerna för somaliska, kan man säga, om man vill förenkla lite grann. Mm. Och det som kallas för intonation, alltså melodin i språket. Mm. Så, det har vi jobbat med nu i några år, lite sakta sådär. Vid sidan av att jag har jobbat som lärare då, undervisat på olika kurser i somaliska. Mm. Men nu närmast så tänkte jag att försöka koncentrera mig på att skriva en grammatikbok. En liksom samlad beskrivning av hela grammatiken. Och först skriva den på svenska och sen kanske översätta den till engelska. Och sen försöka tillsammans med någon att översätta den till somaliska. Får vi se.